kommer till själva konfirmationen, det är då man bekräftar. Jag säger aktivt ja till att fortsätta och följa Gud. Man får andens gåvor utgjutet, så att det, återigen, man är inte själv i det. Nej, man precis. Öppnar sig och får ta emot någonting. Ja. Så att det är inte på den här bara det världsliga planet. Nej. Att det är en rolig fest, utan nej, det är, precis. Man får kraft att gå ut i livet. Ser man själva kärleken? Nej, den ser man inte. Men jag kan se om någon handlar kärleksfullt. Det vill säga se kärlekens verkan i en människa eller på andra människor. Men själva kärleken ser jag inte. Jag älskar alltid någon. Jag vänder mig till någon med min kärlek. Eller vill uttrycka min kärlek för någon. Visa den på olika sätt. Och också anden är relation. Och det är det som vi relationen mellan fadern och sonen. Själva relationen ser man inte, men man ser relationens verkan. Tänk att en hästsko-magnet har två poler, plus och minus. Och det som finns mellan båda polerna är ett magnetiskt fält. Själva magnetfältet syns inte. Men så snart något av metall kommer nära den här magneten, då dras spikarna in i det här fältet. Och mer än så. Spikarna själva blir magnetiska. De får del av relationen. Kraften, magnetismen, finns i dem. Och vi kristna tror att när vi kommer nära den treenige guden och låter oss attraheras av honom, då dras vi in i Guds liv. Och Gud är för oss fader, son och ande. Och vi får del av denna relation mellan fadern och sonen. Och då får vi den helige ande som är själva relationen, som är själva gåvan, det som händer i Gud. Då får vi del av Guds gåvor, av kärleken, av den energi, om man vill uttrycka det på det sättet, som finns i Gud. Biskopen har i vigningen fått andens gåvor och han ger vidare på Kristi uppdrag vidare det han har tagit emot. Kristus har anförtrott sin ande åt kyrkan och i anden fortsätter hans verka på jorden. Anden upplyser vårt förstånd och våra sinnen och vårt hjärta och ger oss rätt ingivelse. Och om vi följer andens impuls, då hittar vi in på rätt spår. Jag som en ungdom som är 15-årig, man kan säga om jag förstår bra faktiskt, man har olika vägar att gå i livet. Så med konfirmationen, då får hen styrka och den heliga andes hjälp, att hen hjälp väljer den rätta vägen. Skolval, vilket gymnasium eller yrkesval, eller vilken riktning ska mitt liv överhuvudtaget få. Och då vill andens gåvor hjälpa den här människan att fatta rätt beslut. Där finns handpåläggning. Biskopen går till vaken, lägger händerna på kandidaterna, ber för dem. Och det är en gest som har funnits i kyrkan från början när man vill ge vidare någonting. Det andra elementet är just en lång bön om andens gåvor som de konfirmerande ska få del av. Och det tredje elementet är igen en smörjelse med krisma. Och då säger biskopen, nu hittar jag på ett namn, Åsa,
ta emot inseglet på den helige andes gåva. Sen svara Åsa, amen. Och biskopen säger, frid var med dig. Och Åsa svarar, och med din ande. Och det är ett insegel, en formulering är intressant. Åsa tar emot inseglet på den helige andes gåva. Ett insegel är någonting som blir inpräntat i oss. Någonting som vi får och som kommer till oss för att stanna där. Någonting man inte kan ta bort. Det är ett outplånligt insegel, som vi säger. Kom oss till hjälp i all vår svaghet. Helige Ande, vi väntar på din tröst. Fyll oss med din salighet och glädje. Styrk oss när vi är trötta. Ge oss Duvan är kanske den främsta symbolen för den helige ande och en av de främsta konstnärliga uttrycken av anden finns i Peterskyrkan i Rom. Ett fönster, ett alabasterfönster som avslutar Peterskyrkans absid. Och här ser vi anden i gestalt av en duva nästan komma in i kyrkan och anden är. Det finns ljusstrålar omkring anden. Ljuset är varmt. Man märker här finns energi och ljus, det som hör anden till. Och Bernini skapade det här inte bara av en slump, tror jag. Utan han ville visa att kyrkan och en kyrkobyggnad nu är öppen. Alltså man kan inte bygga en kyrka som är helt stängd och sluten. Som om man kan konservera Gud inne. Inom murarna. Man måste nästan bryta upp väggen för att få plats och utrymme för anden, för det överraskande, för det man inte kan räkna med, allt som ser emot självtillräcklighet och liknande saker. Alltså för mig var det liksom det som fick mig att inse att tron är inte bara någonting man ärver från sina föräldrar eller någonting man är omgiven av, utan där någonting man själv måste liksom ta hand om, man måste vörda den, vattna den. Ja. Se till att det är liksom mitt ansvar att se till att jag växer i min tro och att jag liksom växer i min relation till Gud. Och det insåg jag under konfirmationen. Det är jag som vill det här. Det här är mitt. Känna att det här, den egna relationen till Gud, hur den liksom byggs upp och byggs på. Därför blir det ett vägskäl och det är viktigt att vi ser till att alla de här ungdomarna får rätt undervisning efter det här vägskälet, så att säga. Jag tycker det är viktigt att tänka en koppling mellan konfirmationen och också andra livsval som prästenbetet eller äktenskap. Det är så kallade fundamentala val man träffar i sitt liv och för att urskilja vart jag ska gå behöver jag helt enkelt en skova. Annars kommer jag inte underfund med det och kanske inte upptäcka riktigt min kallelse i livet. Därifrån jag kommer fanns två ordnar, dels franciskanbröderna som hade en mission i Brasilien och vi var väldigt taggade som pojkar när missionärerna kom på semester och kom
det var 5:e år eller 10:e år. Och tog med sig lite exotiska föremål och massor av berättelser. Och en grann pojke blev franciskan. Han var lite äldre än jag. Och det var när jag var lite var i ja, barn. Det var, det. Oh, det var jättekul. Men sen ju äldre jag blev attraherades jag mer av benediktinerna. Som också var nära min hemby, ett stort kloster. Alltså det kontemplativa livet var min upptäckt under tonåren kan man säga. Visserligen hade jag lärt känna jesuiterna tidigare i Münster under mina första år, men hade inte så jättenära kontakt med dem. Men när jag sen hade flyttat till Rom, då hade vi under första året en kurs som systematiskt introducerade oss i Ignatius andlighet och liv och sånt. Och själva huset var genomsyrat av ignatiansk anda och var ledd av jesuiterna. Och när jag läste Ignatius självbiografi och lite om honom och lärde mig mer av det hela, då tänkte jag, just det är det jag vill. Och jag behöver inte något kloster, utan jag vill vara kontemplativ i världen. Alltså om man vill vara öppen för anden och andens inverkan, då krävs det indifferens. Indifferens är inte likgiltighet, utan man kan jämföra indifferens med en våg. Man har två vågskålar och de ska vara jämna tills man verkligen har insett vart vägen går. Och med det här tillståndet, alltså jämvikten, menas ju att man ska vara mottaglig för olika intryck, röster, erfarenheter. Men när man har insett det här är så att säga från anden, då ska jag fatta ett beslut. Och då är jämvikten slut, det vill säga då fattar jag ett beslut. Och då lämnar jag jämvikten, det där jämmodet, och går den väg jag har insett är den rätta. För att komma underfund med vart jag ska gå kan det vara bra att söka någon som kan hjälpa mig med en process som vi kallar urskiljning. Alltså det finns olika röster, andar i mitt inre som pekar åt det ena eller andra hållet. Och det kan vara viktigt att ha någon som kan hjälpa mig med att titta, ja, men varifrån kommer det här? Eller är det verkligen det? Eller ska det mer titta på det där istället? Och man kan komma ganska långt ensam också, men man kan också bli lite färgblind när man ser på sig själv och sina funderingar och möjliga optioner. Och därför är det bra med en blick utifrån. Alltså en andlig vägledare ska vara en andlig person. Ska helst också ha lite erfarenhet av dem. Och själv vara en som är djupt förankrad i tron. Sen som mänskliga egenskaper är det ju bara att någon har en lyssnande attityd. Och någon har inkänningsförmåga förstås. Och är ödmjuk, det vill säga ställa inte sig själv i förgrunden. Det handlar ju om Gud och den vägledde. Och det handlar inte om vägledaren. Vi står här framför Riksdagshuset. Och Riksdagshuset är byggt på en Malmenö som heter Helgeandsholmen, som har en lång tradition. Och Helgeandsholmen påminner oss om den heliga ande. Vi får hoppas att alla beslut som fattas här i riksdagen är inspirerade. Vi känner oss inspirerade och har en god tanke när vi leds till Gud eller när vi hjälper en nödställd. Då är vi inspirerade av Guds goda ande och handlar i enlighet med Jesu ande.
Och dessa inspirationer behöver vi om igen för att gå i Kristi fotspår. Mm-hmm.